Edvard Bloms smörgåsbord. Jag heter Mats Stryd och jag sitter här tillsammans med Edvard Blom igen. Ja, i egen hög person. Ja, du har ju varit frånvarande. Ja, jag sitter egentligen hemma och sliter på det här bokmanuset. Det ska in om mindre än 2 veckor och det är väldigt nervöst och väldigt stressigt. Så egentligen borde jag inte varit här idag. Men nu har jag ju varit borta 2 gånger och min kära hustru Gunilla har fått sköta om podden. Ja, men vilket... det gjorde hon med bravur. Ja, verkligen. Det har blivit väldigt lovordat. Jag såg i statistiken till och med att lyssningen gick upp när jag var borta. Så det är därför jag inte vågade vara borta längre. Om det skulle fortsätta gå rakt upp skulle jag straffat ut med den här podden eller blivit utkonkurrerat snarare. Gunilla Bloms... Gunilla Kins Blom... Kins... Jag säger alltid fel på... Kin. Ja. Gunilla Kins... Bloms smörgåsbord. Ja, det är härligt att ha det här. Ska se, telefonen börjar vibrera här i fickan. Ska omedelbart stänga av den. Gunillas italienska buffé kanske. Ja. Men, jo, vi har mängder att prata om som vanligt. Ja, men det har vi! Och nu när vi har varit ifrån varandra här i snart i 2-3 veckor så blir det desto mer. Mm. Men jag tänkte kasta mig rakt in i en lyssnarfråga. Ah. Bara för att vi ska få någonting i glasen. Ja. Och då är det: hej, angående efterlysningen av tips om alkohol i deckarlitteraturen är kommissarie Morse mycket noga, för att inte säga snobbe, med sin ale. Han föredrar real ale, det vill säga färsk ofiltrerad ale som får sista jäsningen på fat och som serveras utan tillsatt kolsyra. Det är även min personliga favoritdryck som överträffar alla trendiga apor, dipor etc. Tyvärr är det inte så tillgänglig i Sverige. Vad jag vet är Volvo, Twist och Akkurat. Det är 2 av Sveriges bästa ölkrogar, pubbar. Båda i Stockholm som serverar regelbundet. Här kommer osökt ett förslag till tema för ett avsnitt. Brittisk mat- och dryckeskultur. Tvärt emot fördomarna finns mycket gott att hämta. Vänliga hälsningar är Petersson Hagalund. Och sen har ni även en liten PS. Ni finns även... Ni har även efterlyst andra otrevliga garnityrer än ärtskott. Min kandidat är frön, pumpa, solros med mera, som vissa restauranger strösslar sönder maten med. Ja, vi börjar med PS. Frön tycker jag ändå kan... Alltså jag håller helt med honom. När de är på fel så förstör de. Men frön fyller sin funktion och är goda i vissa rätter. Det är inte som ärtskott att de aldrig är bra. Det är mer som persilja, att de ska användas där det faktiskt förhöjer, för att man vill ha en knusprig struktur och lite andra smaker. Det ska inte användas som dekoration. Mm. Och det gäller ju all mat. Alltså dekoration bara för dekoration, det är ju då det blir så fel. Men ärtskotten har jag ännu inte hittat att ha ett enda naturligt tillfälle där man faktiskt vill äta dem. Men så att någonstans kan du acceptera pumpa solrosfrön, men det här med att man strösslar över maten. Alltså jag tycker det finns vissa typer av släta röror. Nu är jag en sjukt förtjust i just den konsistensen, att det är helt slätt. Jag vill inte att man stoppar godis i glassen eller nötter i hela nötter. Jag vill att det ska vara... Jag tycker om det där i en aladåb eller i en mousse eller i sånt, att det verkligen bara är helt, helt slätt. Att man kan sila det mellan tänderna. Ja, och det tycker jag är fantastiskt. Men det finns ändå, jag kan förstå vitsen att man ibland i vissa sådana röror, till exempel om man har en någon form av röra som redan innehåller hackad lök, så det ändå finns en viss tuggmotstånd, och kanske koriander hel eller så, att man då kör lite rostade solrosfrön för att också få lite knaprighet i det. Och rör man ner dem så försvinner ju knaprigheten ganska omgående, så att de ligger uppe på i sånt fall för att de ska hålla sig torra och knapriga och inte bli sega. Såna, jag har till och med själv haft det någon gång på någon kyckling... smörgås, kanske någon kycklingmajonnäsröra med lök och på någon bröd. Och sen tycker jag att solrosfrön är väldigt gott på morgonyoghurten, på min ryska yoghurt jag äter på morgonen. Eller är det kefiren? Nej, det finns något som heter rysk yoghurt. Det är som ungefär turkisk yoghurt. Ja, men det grekiska, turkiska, ryska. Det är 20% istället. Den har de tyvärr bara på små jävla burkar, för Lindahls tror att den äter ju bara folk sås på. De förstår inte att man sitter en hel barnfamilj och äter den till frukost varje morgon. Ska vi göra en efterlysning eller ett upprop till Lindahls att börja tillverka den ryska feta yoghurten på stor burk? Den blir dubbelt så dyr när man ska köpa den i små burkar mot om man kunde köpa den på stor burkar. Ja, och småbarnsfamiljer har det inte lätt. Nej, det har vi inte.
Därför att det tar det med. Men tillbaka till huvudfrågan. Ja, brittisk mat- och dryckeskultur. Vi har tomt i glasen. Ja. Och vad kommer då idag? Brittisk... Nej, men vad trevligt. Pims. Ja, det här är alla trädgårdsfesters främsta dryck. Alltså det är ju engelsmännen som på något vis är ledande vad det gäller garden party. Så ja. Jag tycker alla länder där man har trädgårdsfester måste man ändå på något vis förhålla sig till brittiska garden parties. För de har gjort en konstart av det och de är ju ett land där man aldrig vet om det ösregnar eller solar. Oftast är det både några timmar fin sol och några timmar ösregn. Ja, men lite grann som midsommar i Sverige. Irland är ju likadant, men det har ju med golfströmmen och det att göra. Ja, alltså midsommar i Sverige. Och det gör att de lilla stunden de har när det inte regnar, det utnyttjar de istället till fullo. Då blir det här deras trädgårdsfester helt fantastiska. Och det är tält uppsatta som man kan springa in i om det börjar regna. Och de har ju vackra hattar. Ja, vackra hattar. Och de är ju bäst på trädgårdsskötsel i världen också. Jag menar, fransmännen kanske är bäst på parkskötsel, men om vi talar privata, lite mer fria, organiska trädgårdar. Ja, men fransmännen tuktar ju naturen och radar in den och gör symmetri, medan engelsmän jobbar med den här prunkande magiska förtrollande trädgårdar som man kan tappa bort sig i. Absolut. Lite narnianska. Verkligen, det, C.S. Lewis. Det är underbart. Och där kommer ju Pimms in, för att det är den första av alla drycker man ska dricka där, alltså den allra främsta av dryckerna man dricker på trädgårdsfesterna, det är ju Pimms. Ja, fullkomligt älskar Pimms. Ja, jag med. Och när man kommer till London på våren och barerna har öppnat fönstren utåt och så kanske det är några ståbord och så tar man och beställer på eftermiddagen en enorm Pimms-kapp. Och vi ska laga till den här nu. Första gången jag drack Pimms var faktiskt i England på en uteservering. En god vän till mig bodde i London på den tiden, Thomas, och det var en härlig upplevelse. Sen köpte jag med mig, för på den tiden fanns det inte ens på systemet. Jag vet, det här är, Sverige var ju ett u-land för 15 år sedan. Och jag satt en kväll och så jag åt alla gäster, det var en sen efterfest mitt på natten, och så åt alla gäster att de fick välja vad de ville ha för drink, och så kunde jag gå ut och göra den. Och då var det en som skulle sätta mig på prov och sa att han gärna ville ha Pimms med mynta. Ah. Och jag hade en flaska Pimms och jag hade djupfryst mynta i frysen, även om den var väldigt trasig. Vi hade tagit den i min egen föräldrars trädgård 2 år tidigare, så den var lite så här pulveriserad. Men han fick i alla fall en Pimms. Jag tror inte jag hade kanske soda. Jag hade sodavatten, men inte 7-Up. Mm. Han fick ändå en någorlunda Pimms-drink där 3 på natten. Ja, när det inte ens gick att köpa i Sverige. Det känner jag mig lite stolt över. Pimms skapades 1823 av James Pimms. Mm. Och den heter ju då Pimms Cup nummer 1. Just det. Och det är för att han serverar den här som en matsmältning i en kopp. Och sen tillverkar han nummer 2, 3, 4. Så han har gjort varianter. Den här är gin som bas. Just det. Och han har gjort varianter med whisky, med rom som bas. Men de är tyvärr inte i produktion längre. Nej. Däremot har de infört några nya. Sen Pimms blev lite trendigt internationellt för några år sedan. Så då hade de ju någon vinterpimms. Och de har haft några försök att liksom diversifiera varumärket. Ja. Men det vore ju kul att man körde igång alla gamla. Och det här är ju By Appointment to Her Majesty. Mm, just det, en stor drottningkrona. Och då har vi is i botten. Det är väl nästan det de brittiska drottningarna lever på. Gin är ju vardagsdrycken, men om man inte talar frukost, lunch, middag hemma, utan och mellan målet och dem, så fort man har gäster på sommaren, så är det ju naturligtvis... Pimms. Och då, det här är ju då ginbas på det här. Och sen så är det mängder mörter. Och tydligen finns det bara 6 personer som känner till det här receptet. Och någon form av apelsintoner är det. Ja, och det är pomeransen här. Pomeransen är och sen den här örtigheten. Det finns lite malört i den också. Ja, det måste det vara, som är alla egentligen. Värmut, som är liksom utgångspunkten lite från de här, betyder ju malört på tyska. Jaha. Och det är intressant att jag har aldrig hittat någon tysk värmut. Man tänker bara på italiensk värmut numera. Men de har helt enkelt lånat det tyska ordet för malört för att benämna det, så hela ursprunget måste en gång ha varit i Tyskland för den här typen av drycker. Och de har ju alla sina likörer som är massa malört, maglikörer och jaktbitter och magenbitter. Och de har ju en tradition av matsmältare också. Ja, men det vore intressant någon gång att försöka hitta lite mer om det finns någonstans de tyska bittra aperitifferna, alltså som är svaga och inte så starka som en bitter. Och för att göra en riktig Pimms här nu, den klassiska drinken på Pimms, så är det is såklart, ska vara mängder. Vi hade lite mindre det här i frysen. Men nu när vi inte har färska svenska jordgubbar, så tycker jag det är helt okej att köra frysta, för då får man extra isbitar i också. Ja, det är jättebra. Och dessutom en fryst jordgubbe ger mycket mer smak, för då har ju cellerna sprängt sönder när man fryser den. Så när den ligger i vatten, då läcker den ut smaken. Så i ett bål, om du vill ha smaken av jordgubbar i ett bål, då ska du ha frysta jordgubbar. Och så får man isen också. Och vill man vara riktig kan man ju naturligtvis, man kan ha dem liggande i lag och hälla av lagen och så smaksätt. Sen kan man ha några riktiga istället för att de är vackra. Men hela jordgubbar, alltså färska jordgubbar, ger ganska lite smak. De är mest vackra och gott. Men de är härliga och färska. Sen så har vi då givetvis citron i. Ska berätta för radiolyftarna här. Doftar nu mynta väldigt starkt. Det doftar lite apelsin och det är en färgsprakande sak här.
karaktär när man ser det gröna, det gula, det orangea och det röda. Vi har ju mynta, apelsin, citron. Och vill ni citron. Se det exakt får ni gå in på YouTube och se den filmade versionen. Och den absolut viktigaste ingrediensen. Ja. Gurka. Man ska massor med gurka i en pims. Och det har ju blivit lite trendigt nu med det att folk dricker gin med gurka också. Ja, sen Hendrix har ju lanserat det att det liksom är den klassiska det man ska ha till. Toppar vi upp med lite mynta här också. Annars är det ju, tänker man ju på Finland med den gamla klassiska finnen som gick in på en fin restaurang i Paris och bad att få lite vin och frukt. Och så kommer de med ett fat där med diverse olika lite persikor och meloner och jordgubbar och grejer och ett glas vitt vin. Och han blir fruktansvärt upprörd. När jag säger vin och frukt så menar jag brännvin och gurka. Då får jag ta och kontra den där. Och det är finsk bål. Vet du vad det är för någonting? En vän som hade en fest och serverade finsk bål. Och det är då 6 liter vodka och en grön ärta i. Det är bra. Nu ska vi säga för att bli lite rättvis här. Det roliga är att det är ju inte bara i Sverige vi drar finnhistorier. Utan när jag fick min första kära finska vän Joa. När det tjänade 89 när vi var i Tyskland tillsammans, så fick jag ju reda på att det finns massa Sverigehistorier man drar i Finland. Och där är istället temat om att svenskarna är jättefjolliga. Och de är också väldigt roliga. Det är naturligtvis stereotyper, men det är ganska roligt ändå med både finnhistorien och Sverigehistorien. Det är faktiskt ganska kul. Vi kommer ha lite mer finskt tema i vår nästa podd. Du vet inte om det än. Nej, okej. Okay. Som vi kommer spela in här. Så alltså, vi får spara på våra finskhistorier. Det får vi göra. Nu tar jag helt brutalt här med en brök. Kniv, för det var det vassaste som fanns för att kunna skära upp den här frukten. Och jag är hungrig, vilket tur att jag har massa gurka och apelsiner här. Jag har inte hunnit äta lunch än. Precis så slafsigt det kan bli en poddstudio. Precis, skål! Och den här pimsen då gör man klassiskt på antingen ginger ale eller på citronlemonad som Sprite. Mm. Och jag hittade ingen. Jag brukar föredra på att göra den på ginger ale själv. Men jag hittar ingen sockerfri och jag vet att du föredrar det. Så att tack så mycket. Den här varianten är gjord på Sprite. Mm. Jag tror nästan vi kan ha lite mer pimsi. Lite mer kan vi ha. Jag var faktiskt nyligen och spelade in ett SVT-program, jag får ännu inte säga vilket. Och där lagade jag min anka som innehåller pims som en av ingredienserna. Jaha. Men eftersom det var SVT så får man naturligtvis inte visa varumärkena. Det får man inte i någon tv nästan. Utan det hade man ju då en liten kanna. Och vad kallar man det? När man inte får säga varumärket, utan man måste säga någonting som beskriver en hel grupp. Jag fick hålla på att säga, den brittiska urtcitrusaperitiffen. Och sen tillsätter du lite brittisk urtcitrusaperitiff. Ja, och sen när du har vispat så stänker du lite sista av urtengelska aperitiff. Vad säger citrus? Det var oerhört svårt att hela den komma ihåg. Nej, urtaperitiff. Och hade du suttit i public service i P1 har du fått säga att det finns andra brittiska örtgins aperitiffer. Man får ju inte. Ja, nej precis. Och nu vet jag inte om det finns det. Det är det som är problemet. Det gör. Nej. Det finns bara en pins. Man kan även göra det själv om ni är duktiga på att efterhärma smaker. Ja, vi är inte ens sponsrade av pims utan personligen så bara älskar jag den här drycken. Ja, precis likadant med mig. Jag önskar att jag var sponsrad av dem. Då får ni gott få skicka en lastbil hem. Vad skulle jag säga? Åh, vad gott det är. Det är svårt det här med förbuden, ja. Jo, P1, man hade ju dessutom inte fått säga att man blev glad av att dricka pims. Nej. Man får ju laga mat med det, men om vi satt här och drack det och blev mer och mer muntra. Det råkade jag ut för när jag hade sommar, att de ville ju skära bort grejer i... Ja, hela ditt sommarprogram ville de skära bort. Ja, nästan. Nej, de ville flytta. De ville klippa ut olika delar av saker jag sagt och göra nya meningar av det. Dagen före det skulle sändas ringde de och sa att de hade kommit på en idé så att det inte skulle bli så mycket alkoholromantik. Så då på stället när jag sa alkohol så skulle det istället bli så här... Jag sa, på den tiden gjorde alkohol mig euforisk, flygande, salig, sa jag egentligen. Och då hade de lyckats klippa ihop så det blev, på den tiden gjorde sång mig euforisk, flygande. Nej, det var det de ringde om. Dagen innan sändning ringde de och hade kommit på det smarta sättet att klippa bort alkohol och säga sång istället. Så de hade plockat från ett annat ställe. Det där är ju värre än 4 buggor och en Coca-Cola som var tvungen att bli...
Boogaloo dansar rock'n'rolla i Lotta Engbergs slagerfestivalbidrag. Jag vägrade det där, då fick jag istället åka in och avbryta semestern och åka in och ha en brasklapp på slutet. Jag berättade att alkohol egentligen inte är så bra och sådär. Men alltså det var mitt stora fel, var att då kallade jag ju tyvärr det censur i ett Twitter. Och då blev hela Sveriges presskår jättearg på mig, för de tyckte jag missbrukade ordet censur och skrev arga artiklar om att Edvard förstår inte vad som är normalt redaktionellt arbete. Och att plocka ut ett ord och ersätta med ett annat i ett radioprogram när någon man skapar fake news. Berättar om sin sanna historia. Ja. Jag blev inte alls euforisk av sång. Det skulle blivit en ren fake news. Men det skrev ändå DN och flera andra om att Edvard förstår inte vad normalt redaktionellt arbete är. Så det är normalt redaktionellt arbete på DN om man skriver en debattartikel, att man får ta ett substantiv och ersätta med ett helt annat i någons debattartikel. Som inte stämmer. Precis. Även om de skriver om sitt liv och sanna historia. Ja. Jo, jag blev lite bittert. Men komma, det här är också både bittert och sött. Jag måste komma tillbaka till det här med Storbritannien. Jag har ju fastnat för en deckarserie. Jag är säkert otroligt sen på att upptäcka den, men den heter Ett fall för Vera på svenska. Okay, och en brittisk deckarserie från Northumberland som ligger uppe vid skotska gränsen på den brittiska östkusten. Mm. Och jag har fått sån otrolig längtan att flytta dit. Det är ett kargt landskap. Mm. Det regnar och det är verkligen det här brittiska. Och havet som hela tiden stormar in. Och bara få gå runt i lammullströjor eller tweed. Och gå in i en ensam stuga på en hed med havet nedanför. Och tända en brasa och dricka en whisky. Underbart mässigt, underbart mässigt. Och det är det jag går och tänker på nu i sommarvärmen. Det du får ta en sån höstsemester där, tror jag. Men det här med engelsk mat är intressant. Jag var mycket i England som barn. Vi bytte hus flera gånger. Och då blev det ju att man lagade mycket av den lokala maten. Och sen var jag där en hel del som ungdom också. En underbar sommar när jag plockade jordgubbar när jag var 16 till exempel, gjorde stort intryck. Men det är ju att jag har ju alltid varit road av brittisk mat. Och tyckte det varit väldigt orättvist med den här bilden. Mycket av bilden av den dåliga engelska maten är ju att de faktiskt blev otroligt fattiga efter andra världskriget. Ja. De fick ju inte alls den här återhämtningen som Tyskland fick efter, trots massa Marshallhjälp och så från USA. Så dels hade de första viktorianska som gjorde att man inte fick njuta och glädja sig. Så det var några århundraden när mycket av gamla överdådiga elisabetanska recept rensades ut och det blev liksom njutning var något man fick hålla lite hemligt. Ja. Och sen kommer som nästa då andra världskriget som gör så att det mesta sprängs ju bort av gamla fina restauranger och de får de här amerikanska brickbarerna istället med enkel snabbmat och vaniljpudding i plastglas och den typen. Och det är väl det som gjort att folk har dömt ut den engelska maten. Särskilt i London var det ju mycket sånt på 70-80-talet fortfarande innan det vände. Men på landet uppe i norra England och så, där har det ju överlevt mycket mer och naturligtvis i privata sammanhang och så. Och det finns ju fantastiska rätter. Alltså jag älskar, en god vän till mig, hon lagade en gång när jag skulle komma en steak and kidney pudding. Alla har väl ätit den vanliga steak and kidney pajen som är en enkel pubmat. Men puddingen, då gör du istället en tjock deg som du liksom formar, du bygger en stor urna av deg och sen fyller du med den här smeten då med biff och kryddor och maltvinäger och njurar och allting. Bara ordet en urna av deg. Och sen åker den in då i den stora fina gammaldags gasugnen du har och där får en massa ale också tror jag. Och där får den gå på långsamt, jag tror det är nästan ett dygn. Och det blir alltså, stegen blir som bagels för det ska vara så lite fukt. Så den blir lite grann bagelsartad lite grann nästan. Och vi har vätskan in. Men håller då det här inne så att det ångkokas in i det här skalet av deg. Så det blir som en gryta som långkokas helt sluten. Ja. Och resultatet blir så otroligt gott. Och det med en bra med ale till. Med en real ale till. Ja. Alltså det är ju fantastiskt. Sen tycker jag de engelska ostarna, redan som barn köpte jag massa hårdostar i England och tog med. Ja. För det är ju en typ av ostar som inte finns i andra länder. Hårdostar men som ändå kan vara färska och syrliga. Och sen naturligtvis de krämiga olika typerna av cheddar. Men det finns ju massa roliga ostar. Ja. De har ju säkert ett 50-tal olika hårda ostar. Och en del har de ju istället för vaniljsås. Det finns sån här
syrliga vita ostar som man åtminstone i Yorkshire har till söta pajer och sånt. Ja. Istället för vaniljsås eller grädde. Som och sen har de ju sina mägelostar och sina stiltonostar. Ja, stilton, vilket är världens bästa ost skulle jag säga. Även om Frankrike kanske är världens bästa ostland och Roquefort också är kanske den absolut näst bästa av alla ostar, så sätter jag nog stiltonen allra högst. Fast det är svårt att välja mellan Roquefort och stilton, det är det. Det blir tuffa beslut. Ja, det är det. Real ale tycker jag. Real ale är underbart. Vi kan svara på den frågan också. Ja. Jag gillar ju öl som är mörk och ganska bitter. Och den får gärna vara nästan ingen kolsyra alls. Och den får gärna vara rumstempererad, ja, nästan, i alla fall källarsval. Så real ale när man pumpar upp, och där, den är ju inte kolsyra. Det är ju bara den... Om man flaskjäser öl, då kan man ju få kolsyra på samma sätt som champagne, riktigt kolsyrat. Men på fat, träfat historiskt har de ju aldrig varit så kolsyra. Det har inte varit sånt tryck. Utan det har bubblat och skummat och varit lite kolsyraartat. Men det har aldrig varit som en läskedryck eller som en flaskjäst champagne eller öl. Och det här är ju liksom den klassiska ölen. Det är så öl egentligen ska vara. Och jag tycker det är väldigt trevligt. Särskilt om det är lite lägre alkoholhalt öl, tycker jag funkar väldigt bra som real ale. Och ganska mörk. Men det är en form av uröl det här. Det är en uröl och jag tycker, och den går att dricka väldigt mycket av. Det är sån här som är snäll, det bara dimper ner. Som sagt, Oliver Twist och Akkurat i Stockholm har det väl alltid olika typer av real ale. Men jag har sett det på Bishop Arms ibland också. Tror jag i alla fall, om jag inte missminner mig, att jag har sett det någon gång. Men i övrigt kan jag inte säga i huvudet var det finns. Men gå till välsorterade ölkrogar, om de har real ale, ja, så ska ni alltid välja det. För alltid, just för att inte hitta det på många ställen, så ta real ale, understöd verkligen de krogar som har det och försök få flera att ta in det. Och om någon har det som gästfat tillfället, så se till att gå dit liksom. Ja. Innan vi avslutar här sista med Pimsen bara, så kan jag passa på att tipsa på vintern om man saknar sina garden parties och sitter med sin Pims och undrar vad man ska göra. Och då gör man Pims Winter Cup som är varm äppelmust och Pims. Och det här serveras också, är äppeljuice. Det här serverar väldigt ofta på brittiska pubbar också, när kylan kommer. Varma drycker är ju så härligt på vintern, och även i krogmiljö att beställa varma drycker. Ja, och det där jag tror vi kommer få se en renässans på just varmalkoholhaltiga drinkar på krogar, att det kommer öka mer och mer. Mm. Vad tar du med dig när du är i England i matväg? Tar med mig hem? Oj, vilken intressant fråga. Jag brukar vara så sliten när jag ska åka därifrån, så att jag är glad om jag kommer på planet. Jag har några saker jag alltid tar med. Dels är det ostar och massa hårdostar. Ja. Sen Branston Pickle som jag tycker är helt underbart. Maltvinäger som jag tycker måste vara i ett kök. Det är som komplement till äppelcidervinäger och vinvit och rödvinsvinäger och skärvinäger. Och champagnevinäger. Det är mycket vinäger man behöver. Ja. Och ättika naturligtvis. Och sen stuffing tycker jag är ganska trevligt. Den kan man naturligtvis egentligen göra själv. Men när man inte orkar det är ganska... Det tar ju, den väger ingenting. Så det kan man ta hem på planet ganska mycket. Det är ju sånt man häller ner då i en kyckling eller egentligen kalkon. Det är väldigt bara man kör en kyckling i rom eller römertopf eller i ugnen eller något. Det är ganska trevligt att man fyller upp den med den här timjan och citronsmakande brödsmulorna då som stuffingen är. Det blir lite matigare och det ger smak åt hela kycklingen. Så det är sånt där jag alltid haft med också. När jag var yngre hade jag alltid med jellypudding också. Det var förbjudet i Sverige. Och sen när det kom till Sverige så var det bara de här kinesiska med pulver. Pulvergelatin smakar för jäkligt. Det är ju bara den här riktiga gelatinet som smälter i munnen direkt. En jellypudding måste vara samma sekund du stoppar in den i munnen ska den smälta. Aha. Om den är lite segartad som det blir med fel typer av gelatin, vegetabiliska gelatin och pulvergelatin och så, då dröjer det för länge i munnen och då blir det bara äckligt. Kustapulver kan man behöva också. Just det, ja. Nej, men Janne gick för fullt här på frågan. Och förr i tiden så brukade jag alltid ta med mig en sån här guilty pleasure. Det finns ju ett te som är otroligt torrt i England. Som inte är något superkvalitet. Som heter PG Tips. Som kommer det i pyramidformade tepåsar. Och det där tycker jag är otroligt gott på morgonen. Nu kan man hitta PG Tips i Sverige. Men det teet brukar jag alltid köpa med mig. Ja, härligt. Och det. Sen har ju St. John's restaurangen Ferguson i som är, jag måste leta upp vad den osten heter här, så att du får ta och fortsätta berätta om lite om engelska. Callan Skink tycker jag är en underbar soppa. Den tog vi faktiskt med ett recept på i en av våra kokböcker. Den kan man hitta på en hel del gastropubbar numera i England. Från början är det en skotsk rätt, och det är alltså en soppa som görs på potatis, grädde, örter.
vitt vin och rökt kolja. Får en mycket säregen smak. Det är inte så lätt att få tag på rökt kolja i Sverige. Man kan gå till sin fiskhandlare så kan de ibland hjälpa en med det. Alternativ som jag gjort någon gång är att man kör hälften färsk kolja och hälften någon annan rökt vit fisk bara och så får man hyfsat liknande smak. Men det är svårt det där att kombinera rökt fisk med vin. Det kan skära sig enormt vitt vin och rökta fiskar. Just det. Men rökt fisk är en ganska vanlig smaksättare i Storbritannien. Ja, det tror jag faktiskt. För de har ju sina kippers så de har ätit mycket rökt fisk historiskt. Ja, och det är otroligt gott om man tar potatismos som man tar och smaksätter med rökt fisk i en brandad. Nu har jag äntligen hittat här. Vi har ju... Fergus Henderson, den engelska kocken, han som är fadern lite grann till Nose to Tail-restauranger som har blivit så populära. Och han har en dessert som heter St. John Eccles Cake. Och den osten är en Lancashire-ost som är helt fantastisk. Ah. Och nya Carnegie-bryggeriet, de hade en kock från St. John's i London som jobbade, Billy White tror han hette. Ja, men intressant. Och han lyckades fixa fram lite Lancashire-ost till mig. Fantastiskt. Vad härligt lyckliga det. Jag har ätit ett par gånger där, nu var det ett tag sedan. Och de har inte bara bra öl, de har faktiskt... När jag ätit där var det riktigt bra mat på nya Carnegie-bryggeriet också. Det tror man kanske inte om man går till ett ställe som ett mikrobryggeri, tror man att det är lite tilltugg snarare. Men det kanske var under den tiden han var där. Jag skulle säga att det är nästan minst lika bra nu. Jag var där för en dryg vecka sedan på en ölmiddag där vi drack igenom det mesta i sortimentet. Och maten var fantastisk. Kan verkligen rekommendera. Jag måste verkligen dit igen. Det var ett par år sedan. Vi kanske ska ta ett poddavsnitt där. Ja, men det borde vi göra. Kan vi gå runt lite i bryggeriet och dricka direkt från tankarna? Ja, det vore trevligt. Jag har lovat en annan bryggare vi ska besöka också i Nacka strand som sagt. Eller någonstans. I Nacka någonstans. Ja, men då får vi många bryggerier. Vi kan ha flera bryggeribesök. Ja. Eller vad tycker ni lyssnare? Störs ni om vi brusar oss på ett helt ölsortiment medan vi spelar in podden? Eller är det okej? Där är lyssnarna förresten. Ja, där är de. Om ni är upprörda så får ni mejla in. Ja, för det kan ju bli lite alkoholromantiskt och det vet vi att ni tycker väldigt illa om. Det skulle vi aldrig komma på tanken. Nej. Och snart är vi fasta igen. Jag har en rosévinsfråga. Vi pratade ju mycket rosévin i ett avsnitt. Ja. Och hej Mats och Edvard, vill tacka för en trevlig och inspirerande podcast. Jag har två frågor om rosévin. Ett, är det sant att ju ljusare vin desto bättre? Ja, nej, det där är ju en myt. Alltså, det finns väldigt många som säger jag dricker bara ljus rosévin, det här rosa rosévinet, för det tycker jag om. Jag tycker inte om det här mörka röda. Och det, alltså, det handlar ju om att de kanske inte då tycker om det portugisiska, Mateus-artade som är lite mer röd, eller vissa fruktiga röda de har prövat. Men de tycker om det här mer provensalska, lite modernare provensalska som är verkligen jättevackert, jätteljus färg. Men, alltså ett dag när jag gjorde mina viner och jag har ju ett par viner på Systembolaget och ett rött och ett vitt och vi har talat om ett rosé också, jag har glögg och sprit så. Och när jag har talat med vinproducenterna nere i Frankrike och Tyskland, de säger ju att ja, men vi kan trycka på en knapp så får du precis vilken färg du vill. Ja. Man får inte tillsätta det här blåa hemska vinet du får Gunilla drack. Det får inte räknas som vin i alla länder. För då tillsätter du massa färgämnen från vindruvor som inte har någon övrig funktion. För jag måste bara nämna, vi tvingade i vår producent Henrik här lite blått vin när vi gick sen, när vi var klara. Och hans reaktion var väl liknande våran. Ja, tänker sig att man kommer se ut som en smurf efteråt. Och det tycker jag är väldigt kul. Men, vilken smurf skulle du vara? Jag brukade gilla Astrosmurfen när jag var liten, kommer jag ihåg. Men idag vill jag absolut inte åka ut i stjärnorna. Vilken smurf skulle jag vara? Faktiskt det är så att vår gästtoalett har vi faktiskt hela vår smurfsamling uppställd, min och Gunillas gemensamma, satt ihop våra smurfer. Och då har Gunilla plockat ut 5-6 smurfer som just är Edvards smurfer. Jag tror det är kocksmurf, ge bort blommorsmurf, det är fäktsmurf eftersom jag har en surfäktats. Det är några stycken, jag skulle kunna kolla upp exakt vilka det är. Medalj, supersmurfen, för han har ju en medalj. Jag är så fixerad vid vi fänga av medaljer och ordnar och så. Förlåt, vi avbryter passet. Så jag var inne på vinet. Man
man kan ju alltid ta bort färgerna. Så ja. Utgår du från en mörkröd rosé så kan du göra den så den ser ut som en provosansk rosé. Och det är så lätt idag med dagens vinproduktion. Så färgen är inget bevis för någonting, för du kan fixa till allting. Men det kan vara en indikation på stil. Det kan en indikation på vilken stil det är. Men det kan också vara någon som har fuskat för att försöka sälja någonting till dem som vill ha den andra sorten. Just det. Och sen ska vi säga att det finns ju andra stilar av rosé som också är fantastiskt läckra. Som tyska spätburgunder Weißherbst, det är ju mer mörkt rött. Och det är ju ett otroligt bra rosé. Kanske det jag skulle berömma som det allra bästa i världen. Men det finns massa olika rosé-stilar. Och de är ibland ljusa och ibland mörka. Så det är lite för enkelt att gå bara på färgen. Man ska helt enkelt följa det gamla uttrycket. Man ska inte döma hunden efter håret. Ja, efter husset tänkte jag skulle säga. Nu ska vi se. Vi hade det är kanske bättre, för i det här fallet skulle det vara att man bedömer alltså producenten och dömer ett vin efter sin producent. Ja, en bra producent gör oftast bara bra viner, men ibland kan man också göra någon slaskvin för att dra in pengar på botten också. Ja, man kan ha tuff årgång. Och andra frågan här, går det lagra rosévin eller är det ett säsongsvin? Mm. Ja, alltså det mesta rosévin vi dricker, alltså de flesta rosévin, där är det ju just den här unga fräschören. Det är ofta just det när vi tänker rosé, sommar, het dag, man vill ha det kraftigt kylt. Då är det just ett ungt vin man är ute efter. Ja, det ligger ju i rosévinets stil att det ska vara ungt och friskt och fruktigt. Men sen finns det ju lite undantag. Jag menar, italienska starkroséviner som är jättesöta, alltså, de blir naturligtvis kul om får ligga några år. Och höjer man upp det till lite mer kvalitetsviner så går det ju ofta att odla, eller bara säga lagra. Du var väl inne på någonting med att du mer också börjar fatlagras lite rosé. Ja, det finns producenter som har börjat fatlagra rosé. Och där kan man ju få upp en lagringsbarhet. Och sen finns det generellt sett från just området Bandol i södra Frankrike. De rosévinerna därifrån har en lagringspotential ofta. Och det kan vara en 3-5 år, vissa extremt upp till 10 år. Men personligen så är jag ute efter just den här unga, friska, fruktiga stilen när jag väljer absolut. Samtidigt så fanns det ju massa år när ingen människa drack lagrad champagne. Rickard Julin åkte runt och fick mer eller mindre ta vad han ville ha i de stora champagnehusens källare för att det var så ute med årgångschampanjer och gamla champagner. Och idag anses ju det som liksom det helt klart bästa. Man vill inte alls ha fräschören utan man vill ha det där kraftiga lagradet. Så man vet väl aldrig vad som händer i framtiden. Alltså vita viner, tyska rislingviner av högpredikat, de kan ju ligga 100 år. Så naturligtvis så finns det en möjlighet men jag tror inte det är de rosévinerna vi kommer att sitta och dricka ute i värmen på uteserveringarna. Nej, utan det är ju rena matviner. Ja, om man lagrar rosé då är det absolut. Då är det för att man tycker att ett vitt är för lätt och ett rött är för tungt nästan i vissa sammanhang. Ja, exakt. Så skulle man kunna ha nytta av ett rosé i vissa alltså menykompositioner. Ja. När vi ändå är inne på det här, nu är det ju vår, det blir mycket rosé här. Men det blir också lite champagne och rosé. I vilken typ av glas tycker ni man ska dricka sin champagne i? Flöjt, tulipan eller kupa? Winston Churchill lär till och med ha druckit sin Paul Rocher i pintglas. För min egen del provar jag först den ädla drycken med ett flöjtglas och sedan låter jag mat och tillfälle för att avgöra vilken typ av glas sedan drycken inmundigats i. Ni har bara nämnt en rosé-champagne i era program, Krug Rosé. Den är god, men priset kanske inte är för alla. Det ligger på över 3000 flaskan. En fantastisk rosé-champagne som är i god kvalitet med Krug är Charles Heidelsäck från 2005 på Systembolaget med vänlig hänslig Conny Karlsson, Lidköping. Charles Heisek och Rosé säljer de nästan alltid på flygplatserna, så det är en sån där jag har tagit hem ibland till hustrun för att det är lite romantiskt. För det är lite så. Jag kan väl inte säga att jag tycker rosé-champagne tillför så jättemycket jämfört med. Jag tycker oftast att jag föredrar en ljus, en vanlig vit champagne. Men det är ju väldigt romantiskt med rosé-champagne. Det är lite så här alla hjärtans dag eller romantisk middag-champagne verkligen. Det var väl Jakob Dahlin som gjorde den rosa champagnen trendig i Sverige. Jakob Stege, han visste inte svenska att det fanns rosa champagnen. Men han älskade naturligtvis att den var rosa. Det är klart. Han gjorde ju mycket för att få folk att få börja. Att man fick vara lite fjollig, att man fick vara njutande, att man fick vara lyxigt och elegant. Att det inte var skuldbelagt att dricka champagne. Nej, precis. Det. Jag måste faktiskt tipsa där om en ännu billigare
roséchampagne som är fantastiskt bra. Jag är personligen otroligt förtjust i roséchampagne och högre kvalitet. Och Louis Röderer har en rosé. Just nu är det årgång 2013 som ligger på 599. Som är riktigt bra också. Och det är mycket pengar, men är man sugen, har möjligheten, så tycker jag helt klart att man ska kyla en flaska och avnjuta före måltiden. Det blir med glasen. Flöjt, tulipan eller kupa? Alltså jag tycker ju... Alltså det beror helt på vad man ska ha det till. Ska du verkligen bara känna champagnesmaken, eller ett riktigt lyxchampagne, då rekommenderar man att man mer har ett typ vinprovarglas till då. Men det är så standard vin. Ja, och det är ju inte, det ger ju ingen champagnelyxkänsla alls, men då får du den bästa doften av smaken av champagnen. Och där har du ju ett tulpanformat glas. Ja, precis. Annars tycker jag ju då att kuporna liksom, koppen är ju... Den är ju det klassiska så här 20-tals deckadans, den är Great underbar. Gatsby. Man spiller visserligen lite hur det är, men det är de man kan bygga pyramider med. Och så. Ja, det är lätt att hälla upp i dem och det flödar. Så de är jag väldigt förtjust i. Sen de höga flutglasarna, de är ju standard under min livstid. Liksom. Ja. Och det är klart jag använder sådana hela tiden också. De är ju... praktiska och de signalerar champagne och de ofta har jag fler av sådana hemma i skåpet. Ja. Så det... Men fördelen med tulipanen är ju att man känner doften på champagne på ett helt annat sätt. Rickard Julin har ju tagit fram ett eget champagneglas som jag tycker är fantastiskt bra att prova. Mm. Men ska man dricka, då vill man ju ha de här kuperna, alltså de här... Ja, de är jättecharmiga. De är underbara. Men sen finns det ju flut som idag, som när man kör lite mellanformer, som inte öppnar sig rakt uppåt utan som fångar doften. Och då har man ju de lite höga, men ändå att det fångar. Jag har faktiskt själv delaktig i ett champagneglas också. Jag har en serie som heter Kry som går att köpa... Man beställer dem över nätet från... Du har ju en egen glasserie. Ja, eller egen glasserie, men jag samarbetat, jag har varit delaktig i den i alla fall. Dukade bordet heter det. www.dukadebordet.se. Och där finns det då, de säljer många saker, men de säljer också glas då, som heter Kry. Och rött, vitt, öl, vatten och champagne. Och champagneglasen är väldigt tjusiga tycker jag. De kan jag rekommendera. Kristall naturligtvis. Det är kristall. Bra att du kan rekommendera dina... egna glas. Ja, men det är klart jag kan. Ja, men jag har inte designat dem. Jag har varit med och valt ut dem. Jag åkte runt faktiskt till ett par glasblåserier eller vad säger jag, glaskristallfabriker nere i Tjeckien och Slovakien. Hur ser en kristallglasfabrik ut i Tjeckien? Det ser helt bisarrt ut, för det är öppen eld överallt och det är tusentals grader och du går på så här små och du tänker, om jag råkar snubbla nu så hamnar jag rakt i 1000-gradig eldmassa. Och där, alltså det är lite grann som Mordor eller... Ja, men det är lite som var det där, faktiskt. Du blir sugen på att kasta in en ring någonstans. Det känns helt bisarrt att med den hettan, de har naturligtvis total kontroll. Men som lekman så tänker man bara, wow, att jag får gå här. Liksom det... Jag kan tänka mig att arbetssäkerheten kanske inte är identisk med ett verk i Sandviken eller i Reimyre. Eller... Det känns ju lite annorlunda, men samtidigt har vi EU-regler idag. Så det är ju inte jätteskillnad, det är ju inte som åker ner till Kina. Där brinner väl en arbetare upp om dagen, antar jag. Nej, det var kanske lite överrätt. Men det är nog väldigt mycket arbetsskador i många sådana länder. Ja, då ska vi se. Då har vi en fråga här. Mm. Hej Gunilla, Edvard och Mats. Tack för en fantastisk podd. Mm. Hoppas Gunilla kan fler... medverkan, var roligt att höra ifrån henne också. Mm. Ja, det är ju intressant med Gunilla. Alltså, hon har ju... jag kan tänka mig att det inte är helt lätt att synas och höras när man är gift tillsammans. Ja, men det är faktiskt, man kan tänka sig, men det är faktiskt ganska bra. Första gången jag träffade hennes bror, det var på, vi hade en liten mingelfest i hennes trädgård i Gamla stan. Och så tog han upp med mig så här, hur är det att vara tillsammans med min syster då? Ja, men det är naturligtvis underbart och fantastiskt och härligt. Att du var nyförälskad då. Och så han, men får du någon syl i vädret? Han var rädd liksom, han tyckte att hans syster pratade så mycket, så han var rädd att liksom en pojkvän skulle aldrig kunna få. Och vad jag sa, ja men jag är ju ännu pratigare. Och då sa han,
Vad hemskt. Och så gick han. För då ville han liksom inte. Då tänkte han, oj, jag ska nog prata med någon annan som inte är lika. Om det är någon som är pratigare än min syster. Då vill jag nog inte tillbringa hela den här cocktailfartet just bredvid honom. Det fanns grader i helvetet. Då. Ja, men det är faktiskt så. Gunilla är egentligen en person som bara... Som kan vara väldigt självgående med tal. Men eftersom jag är en sån som hela tiden bryter in och pratar, så gör det att vi pratar väldigt mycket bägge två. Jag kanske något mer, men när jag någon gång har någon dag när jag liksom är helt down och sådär, och inte, då kan hon ändå köra flera timmar prat hela tiden. Och lägga ljudmatta hemma. Nej, men totalt, jag lyssnar. Det är intressant och bra saker att säga. Men alltså, det är inte så att hon blir, att vi sitter och någonsin har det här som jag har väldigt svårt för. Andra människor kan gilla det, men jag tycker det blir för läget och jobbigt om det blir tyst. I liksom inte ens om man sitter och jobbar ihop, då är vi ju tysta, men försöker i alla fall. Men det här liksom, när det blir för tyst under en middag, med, särskilt om man har en dejt eller något sådär, så tycker jag det tycker jag är väldigt jobbigt. Jag var med för många år sedan i en relation, så vi har varit tillsammans några år, och sen så sitter vi på middag och båda sitter tysta. Och sen efter ett tag så tittar hon på mig och säger, är det slut nu eller? Nej! Jag var så chockad över att ingen av oss hade pratat på en halvtimme. Ni hade inget mer att säga varandra. Ja, det kom upp mer saker. Så att det tog inte slut där. Det gjorde inte det, men vilken tur. Men jag kan förstå lite den känslan att nu är vi klara. Ja, det finns det här talet om jungfröer. Att det finns ju en del, jag kommer inte ihåg vem som har skrivit om det, men det är någon som har skrivit mycket om det där, att en del av sådana här män som hela tiden, eller kvinnor också för den delen, som hela tiden, men framförallt för en manlig grej, jagar nya förhållanden, gör slut, de tröttnar för att de inte längre har det här jungfröret att tala till. De har massa historier och anekdoter och saker om sitt spännande liv att berätta, och när de har berättat allting, då behöver de en ny publik, för de söker inte ett matchande motstånd och en livskamrat egentligen. De söker ett par öron. Och när flickan redan hört allting och börjar skruva på sig, för nu drar han den där historien igen, blir de tvungna att göra slut och skaffa en ny flickvän. Liksom. Det är oerhört tragiskt. Men jag tror att det finns, den människotypen existerar. Finns det något namn på den? Det måste ju finnas något grekiskt. Alla psykologer får skriva in vad det heter. Ja, vad det heter. Jo, tillbaka till... jag är en nybliven mamma ta lite mer pims, och har en liten 3 månaders bebis, har självklart mums för minigourmeter och matgladisar hemma. Vad glad jag blir. Era kokböcker för barn. Men till saken, jag ska flytta ut på landet ifrån Stockholm. Vill ha lite mer fruktsoda i. Men då kanske jag måste ha lite mer pims också. Ja, det är bara 25% det här, så att och det är före lunch, så det är inga problem. Det är lunch, det är en massa krukor och grejer. Nu hackar vi sönder den här jättefina förfrågan, så nu får vi börja koncentrera oss. Ja, faktiskt. Jag är väldigt glad, alla positivt över min hustrus inverkan i podden. Och jag tänkte, det kan bara flika in med, hon kommer säkert dyka upp igen när jag är sjuk till exempel. Tidigare har vi ju då bara ställt in om jag ligger hemma och har tarmvred eller någonting. Förvrider dig i smärtor. Ja, men nu kan vi ju då skicka Gunilla. Och vi har faktiskt en liten idé som jag inte ens stämt av med dig. Vad spännande. Att folk kan redan nu få skicka in frågor till Gunilla om mig. Om de undrar massa saker som jag aldrig kommer berätta om mig, som är lite känsliga sådär, så kan de ju fråga Gunilla. Och de kommer vi lägga på hög. Det kanske är ett år till nästa gång Gunilla dyker upp. Men när hon dyker upp, så kan hon då ha en sån litet frågebatteri av känsliga frågor som folk vill veta, privata saker om mig. Och det här går ju till enbart till Gunilla. Så att du kommer inte ens veta om de här frågorna. Nej, precis. Då är det inte podden att edvardblom.se, utan då är det Gunilla att edvardblom.se. Gunilla@edvardblom.se, och där skickar man frågor om Edvard Blom. Jag kommer inte lyssna på det, så jag behöver inte liksom höra och skämmas. Nu tillbaka till frågan här. Men till saken. Vi har nu blivit med mamma med en 3 månaders bebis. Jag ska flytta ut på landet ifrån Stockholm, Gröna Vågen. Problemet är bara att jag älskar ostbricka, men nu är begränsad att handla på en vanlig ICA supermarket. Så till frågan, vilka ostar ska man handla för att sätta ihop fantastisk ostbricka för en föräldrapenningbudget och som går att hitta en vanlig matbutik? Ha det bäst, Johanna Flodin. Det här är ju jättesvårt. Det är en väldigt intressant fråga. Ja, det är jätteintressant. Och det finns ju ofta några ändå bra ostar i en vanlig butik. De är i små förpackningar och sjukt överprissatta mot om man går på Vinjas eller något och köper ett halv kilo av dem. Men det går ju ofta att hitta någon liten rock för, eller någon... Ja, men sådana här ekvibilleäder kan man alltid få ner. Ja,
En västerbottenost kan också det göra kan sin plats. Det kan ofta finnas. Ibland kanske det parmesan finns till jul har de säkert en extra lagrad cheddar och sådär. Så det, parmesan är ju en god, som du säger, det är ju en god ost, inte bara riva utan ha på ostbrickan. Så man får ju välja de bästa. Men sen tycker jag man ska tänka på att ost är ju någonting som hårdostar. Mm. De kan du ju lagra åtminstone ett år hemma i kylen, kanske två. Så, och de blir bara bättre. Så när du är in i stan, om du någon gång har tillgång till en bil eller annars ta en Dramaten eller en flygväska på jul eller något, så kan man ju någon gång köpa på sig när man är någon annanstans. Och då kan man ju faktiskt köpa hela årskonsumtionen av hårdostarna. Och så ligger de i kylen och så plockar man ut sin västerbotten eller extra lagrade präst eller extra lagrade... Men nu är en gruyère En gruyère, jag har ätit upp till 60 månader... lagrat gruyère. Nu är det hela ostar och inte uppskivade, ja, vilket påverkar såklart. Men, Det du måste göra om du ska kunna lagra om de inte är inplastade eller hela, det är att du får köpa en sån här inplastningsmojäng. Vakuumpast. För då kan du ta din uppskivade herrgård eller gruyère eller vilken det är som redan är skuren i en bit. Ja. Plasta in och då håller den åtminstone. Den kan hålla upp till ett år. Om den inte har fått in... Normalt så möglar den aldrig när den är bakom, utan den bara fortsätter lagras. Men inga fingerbakterier? Så. Nej, håll alltså, handskar, plasthandskarna på. Ja, snyta inte posten. Ta upp den ur den förpackning den har om den inte är korrekt packad och bakompackad. Och är den redan bakompackad så kan man ju... Men sen kan man ju försöka göra det bästa av situationen. Och det är att köpa ostar som i princip är redo att passera utgångsdatum. Ja, det allra bästa är att alltid när de kör halva priset på ostar, då är de ju godare än... När de, med några fundantag. En brie som har börjat smaka ammoniak, den är ju inte jättekul. Nej. Den kan man göra åbasta på. Det går jättebra, men den är inte så rolig att äta. Blåmögel tycker jag funkar över tiden och hårdostar blir bara bättre över tiden. Och sen gäller det ju att låta de här ostarna ligga framme länge. När man ska göra det bästa av situationen, låta dem ligga framme länge före serveringen. Alltså, en rum, alltså det handlar om 3-4 timmar. Du måste få upp dem i rumstemperatur. Eller som gör det som i Frankrike om man inte har så många ostar att de ständigt ligger fram under en ostkupa, att man aldrig tar in dem i kylen ens. Kylen ska vara för långtidsförvaring medan framme ska de ligga det man ska äta närmsta dygnet. Och det gör sån otrolig skillnad att jag skulle säga att halva en ost som kostar hälften så mycket och hälften så långt lagrad som är ljummen, alltså riktigt verkligen 20-21 grader, smakar bättre än den här mycket, egentligen mycket bättre osten som är dubbelt så långt lagrad, dubbelt så dyr och tas direkt ur kylen och är 5-6 grader. För du dödar, du får ingen smak. Det är precis som ett röven. Det går inte att dricka. Alltså det går inte att äta en ost som är så kall. Det är som paraffin. Ja. Du kastar bort allt arbete. Så bara genom att... Jag var med på en live en gång och man var lite hungrig. Och osten var så här 22 grader någonting. Och det var en vanlig hushållsost. Det måste ha varit en ovanligt bra variant. För jag hade ingen aning vad jag åt. Och den var god, den var jättegod. Jag tänkte, jag satt och åt rejält. Och bara det att den var så varm och hade legat framme flera dagar och jag var lite hungrig och inte hade ätit en ost på några dagar gjorde att till och med en hushållsost kunde bli god. Man får gå runt med i armhålan i värsta fall om ni fick kall. På det tiden grävde man ner med gödselstacken. Ja, just det, där har du ju en hög värme. Ja. Sen kan man ju också försöka bli vän med ICA-handla. Ja, och det är väldigt bra. De har ju möjlighet att ta in vilket sortiment de vill i princip. Ja. De har ju sina lager som skickar ut. Och man kan specialbeställa det. Alltså man kan säga att man vill ha den och den osten och så kommer de och ordnar det. Det vet jag, Margit Rickert, som ju numera är kulturjournalist, men hon är ju en av Sveriges mest begåvade vad det gäller mat. Och hon bodde på Adelsund under några år och hon fick ju allt möjligt konstigt. Det var... liksom alla varianter av udda delikatesser och köttsorter och palmsocker och allt vad det var. Det beställde hennes ICA-handlare in. Han tyckte det var roligt att det fanns någon där som var så road av mat. Ja, men ni hade min ICA-handlare som gick till nere i Värtahamnen. Så de plockade in bläckfisk åt mig. Helåtarmad. Åh, vad härligt. Jo, sen också så finns ju det här med internets. Ja. Och då kan man beställa. Och då finns det till exempel Djursmejeri har ju flera ostar som jag älskar som har vunnit internationella priser. Och det är djursmejeri.se, J-U-R-S-S. Och de skickar ost till hela Sverige i postlådor. Det är fantastiskt. Och då kommer vi in på den här historien som Gunilla och du pratade om vår
min och Gunillas bröllopsresa. Hon kunde inte, kom inte ihåg detaljerna. Jag har gått runt och skrattat åt dina fantomsmärtor när du tror du ska få äta någonting och inte får det. Ja, det är så fruktansvärt. Alltså det som hände var ju att vi hade hunnit åka en timme på motorvägen och redan tagit färjan över från Ekerö. Ni har gift er och ska på bröllopsresa. Ja, och då kom jag på att alla de här, vi hade ju alltså kilovis med de mest fantastiska ostar i världen som var perfekt mogna och blivit över från bröllopsmiddagen. Och de hade vi glömt att ta med. De låg kvar i föräldrarnas matkällare. De låg i alla fall. De stod inte i solen. Men jag ville ju bara vända. Ja. Jag ville ju åka tillbaka. Men det skulle ha tagit, vi skulle ha gett oss 4 timmars ytterligare försening. Och det var redan så vi skulle anlända till Djupvik någon gång 2 på morgonen. Det hade liksom varit att vi fått köra hela natten till. Så Gunilla tyckte det kan vi inte göra. Och det blev liksom verkligen jobbigt. Men när någonting är jobbigt ringer man min mamma. För hon är lite klok umma så hon kommer genast på besked. Så hon kom ju då på lösningen och det var alltså att pappa tog hälften och fyllde sådana här madrasserade kuvert som man egentligen har för böcker och skickade på vanlig brevlåda. 2 dygn i rumstemperatur, inget problem. Och sen kom de då i lådan, perfekt vanliga brevlådan. Ja, där nere i Djupvik då. Det stod 20 brevlådor bredvid varandra ute på landet och fick aldrig de postarna. Där kom de med madrasserade brevkuverten med massa ostar. Det gjorde han med knappt hälften. Ja. Drygt hälften körde han upp med till Lyberget uppe i bergen utanför Malung. För han tyckte ändå, vi skulle dit senare på bröllopsresan. Han tyckte ändå inte liksom att en nybliven brud på sin bröllopsresa skulle behöva skura muslortar hela första dagen. Nej. Utan han åkte upp dit, vilket tar 7-8 timmar åtminstone, och skurade ut stugan. Och fyllde då jordkällaren som är inbyggd så här man lyfter en lucka i golvet. Och där fyllde han på med resten av ostarna. Så vi åt ju då ostarna nere på Öland. Sen när de lagom hade börjat ta slut och vi hade kommit upp över Örebro så där kommer, sen ser vi några dagar ostlösa och sen kommer vi tillbaka upp till fäbodstugan och när vi lyfter på locket så är det alldeles fullt av alla dessa underbara ostar och vi har ännu en hel del madeira kvar som också var över från bröllopet i bilen. Försvann fantomsmärtorna? De försvann. Ja. Men jag har lite problem nu, för i Portugal var det en restaurang vi gick på. Jag fick aldrig någon spädgris i Portugal. Nej. Och så sista dagen så var vi på en restaurang och vi valde den extra för att det stod på menyn. Och så kommer vi in och så är det slut för dagen. Och det var ju 1,5 månad sedan och jag har inte fått någon spädgris sedan dess. Och jag släpper inte, det släpps inte. Det värsta, det var en jättebra middag med andra grejer åt, men jag har fortfarande det här att det går och skaver att längtan efter en riktig spädgris grillad. Jag har varit i en ort utanför Madrid som har en känd romersk akvedukt som jag absolut inte kommer ihåg på vad den heter i byn. Det är The Home of Cochinillo spädgris. och där kom ägaren, kom ut med spädgrisen och så hade han en tallrik. Och så läste han en dikt över den här spädgrisen, reciterade på spanska. Och sen högg han upp den med hjälp av tallriken för att visa hur mör den var. Och så slängde han den bak över axeln så att den gick i 1000 bitar. Och sen serverades vi spädgrisen. Jag tar med dig nästa avsnitt vad man hittar. Excentriska värdshusvärdar, det finns det alldeles för få idag. Jag vet inte om det finns något ställe i Sverige där man idag har en sån här excentrisk värdshusvärd. Har man en excentrisk värdshusvärd som man känner till, då mejlar man och tipsar till vilken adress? podden@edvardblom.se. Och dit kan man också skicka hurrarop eller klagomål eller olika tips eller framförallt frågor. Ja. Det är dags för oss att avsluta. Om ni bara vill skälla på oss, då kan ni lägga det i en oadresserat kuvert i en vanlig gul brevlåda. Skål! Skål. Idag blir det, vilket inte har någonting med dagens tema, utan förstå för ändå om det varit ett glättigt och glatt tema så blir det en lite mer sorglig historia. Nämligen den klassiska Oscar Levertins på judiska kyrkogården i Prag. En av mina favoriter. Lägg icke blommor, band och fransar på vården över deras ben. I livet gav dem gröna kransar, men sten på vårdarna. Lägg sten. Så gjorde fädren det som jagats från land till land i spe och skam. Och genom sekel som ej dagats sett gettots jämmer slå sin stam. Där den förtröttade fått somna från hemlös vandringstisselståt. Och ängslat hjärta äntligt domna från andras hån och egen gråt. Där ej med sommans löften jäcken den döda ro som vunnits ren. Ej blommor lägg som kärlekstecken på vårdarna ej grönt
lägg sten. Skål och tack för idag. Tack för idag. Producent var Henrik Insulander på Tonic Produktion AB. Edvard Bloms smörgåsbord.